Karlsson som ska skrapa Triss, och vi pratade med henne om det här med rikedom, för du sa så här att jag har 5 barnbarn, jag är redan rik. Ja, men det är sant. Ja. Det är sant. Ska du vinka till dem också då? Ja, absolut. Hej, det är inte ofta farmor i tv. Hej ja. På er. Det kan hända att farmor tar med sig en present, men vi får se hur mycket pengar det blir. Vi får göra det. Varsågod och ta en lott. Tack. Då gör vi så. Den första. Den första tar vi och så vänder vi på den. Jag har ju gått en kurs här nu. Ja, Triss-kursen. Exklusiv Triss-kurs. Ja. Varsågod och börja skrapa. Då gör vi så. Men du har ju jobbat som förskollärare. Jag har jobbat i 40 år. Ja. Men man tröttnar inte på unga då? Nej. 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 Alltså jag går ut hårt. Ja, det tycker jag. Ja, verkligen. Snyggt. Jag vågar inte säga någonting längre, för det brukar alltid dyka upp en 100-ring strax efter. Jag förstår det. Det gör det. Ja, det är en godkänd första rad tycker jag. 5 250 och en halv. Nu kommer 100-ringen. Men vad ägnar du fritiden åt då? Ja, nu har det väl sommar. Jag plockar väldigt gärna svamp och jag plockar väldigt gärna hallon och fiskar lite grann. Du fiskar också? Ja, vi Vilken nät. Sorts fisk? Du lägger nät? Abborre. Gott. Ja, och jättegott. Och svamp då? Vad söker du då för något? Ja, nu har jag ju varit i Hälsingland och där har jag plockat kantareller. Mm. Ah, det är ju också lite guld kan man säga. Absolut. Ah. Ah, nu kokar det ner till... Det är jättespännande här nu tycker jag. Nu ska vi se, nu kommer 100-ringen där sen då, antar jag. Jag skulle tro det. Ja, ah. Du kan det här. Ja, jag kan det här. Alltså nu är det en till här. Nej, vad roligt! 250 000! Vad kul! Du har ju lovat att dela det där med din sambo, men du kan ju ångra dig. Absolut, vi ska dela. Vi ska dela. Vinstlotten kommer från Söderhamn. Ja. Tack så mycket för att ta med. Du sa så att du hade en stor väska med dig här, så det är bra att du fick fylla den med något. Absolut, tack så mycket. Ska ni ha den här? Den får du behålla. Tack. Vi gratulerar Ingmarie Hansson ifrån Råneå. Tack.